Ida Marco Varga är landslagssimmare och driver sitt egna företag Marco Varga Coaching. Hon jobbar även med projektet Tre ska bli noll som arbetar för barns rätt till en trygg barndom och ett liv utan sexuellt utnyttjande. Mitt tips till barn och föräldrar inom idrotten och skolor och så är att våga prata med era barn om deras rättighet till deras kroppar och integritet. För 15 år sedan var Ida Marco Varga hemma hos sin landslagstränare för att prata om sin satsning inför OS. Men samtalet glider allt mer över på sex. Tränaren frågar om hon är oskuld och hon får sedan se en avgjutning av hans frus underliv samt bilder på honom och hans fru i olika sexställningar. På väg till träningen trycker han in Ida i hissen, börjar kyssa henne och frågar om hon ska gå upp till lägenheten igen. Hon säger bestämt nej och går ut ur hissen. I bilen fortsätter tränaren att smeka henne. Ida berättar att han sa till henne att han gjort som med många andra och att det var helt normalt. Tränaren blev fälld i hovrätten för övergreppet men fick ändå jobba kvar fastän han var dömd. Ida är nöjd med SOKs agerande men inte med simförbundets. SOK försvarade henne i rätten, vilket simförbundet inte gjorde. Hon tycker också att det är skamligt att det inte finns någon vilja från RFs sida att göra något åt sexuella övergrepp inom idrotten. Eller att RF överhuvudtaget inte ens verkar förstå problemet. Var uppmärksam på idrottsplanen eller idrottsarenorna. Där är alla barn era barn. Och om någon beter sig märkligt, våga konfrontera personen. Våga ställa dem mot väggen och ifrågasätt. Det tycker jag nog är det som är det viktigaste.